Viktor Olofsson Ekdal föddes den 9 juli 1881 i en backstuga i västra kanten av Breda myr i Sännesholma, cirka två kilometer från allmänna landsvägen. Stugan var ingrävd i en backe och hade jordgolv. Det var mycket fattigt, till och med barkbröd kom på bordet ibland. Någon gång på 1890-talet flyttade han och hans föräldrar till farfars stuga, som kallades Skogskojan. Den låg cirka en kilometer söder om backstugan nära ett torp som heter Mölleberg men det var fortfarande långt från landsvägen. Här bodde sedan Viktor större delen av sitt liv. Stugan var liten och saknade både el och andra bekvämligheter. Det var när Viktor tog värvning vid det Skånska husargumentet i Kristianstad år 1900 som han tog namnet Ekdal. 1914 tog han avsked och återvände till Skogskojan. På äldre dagar hade han gått med i det lokala hemvärnet och var nog lite stolt över att det en gång varit värvad soldat. Då Gustav VI Adolf besökte Göteryd i samband med Eriksgatan 1954 var ektal på plats. Eftersom han var grand old man i hemvärnet och även varit anställd som soldat i krigsmakten hade han förväntat sig att kungen skulle säga några ord till honom. När kungen kom ut från kyrkan ville han gärna träffa någon av de äldre. Han visade stå fram till en äldre kvinna i svart schalett som satt ut med gången. Detta retade Ekdal att han som gammal soldat blev förbigången. Han ska efter detta vid ett tillfälle ha sagt ”stå och slå käft med gamla kärringar, det kunde han tro. Efter den episoden miste också hemvärnet en av sina mannar i ledet. Viktor Ekdahl var en kul gubbe med glimten i ögat som kunde ge rappa svar. Han var mångsysslare, gjorde dagsverken åt bönder, pimpade fruktträd, klippte folk och målade bland mycket annat. Vintertid ägnade han sig åt slöjdarbete. Efter faderns död 1939 levde han ensam på skogskojan en bit in på 1960-talet. De sista åren bodde han i Hallaryd. Viktor Bekdal dog den 13 mars 1963. Skogskojan finns kvar idag, om och tillbyggd och ägd av danskar.